kommer en sån där igen som jag ska gissa och som jag alltså inte vet någonting om. Men det är för många den har emot sig om det nu är en han eller hon. Så att vi säger det att det är bara jag som ska se vem denna vackra mask är. Välkommen. Viktor så slutligen en sista gång står i nöjesetablissemangets centrum är en tragisk fars som utspelas på bästa sändningstid. Slutresultatet av hans experimenterande har blivit den kuplettsjungande astronauten Astro Frans. Och Viktor har till exempel helt förbisett att det inte går att sjunga genom plexiglashjälmen. Långt borta miljarder Jupiters strader, Freddy Puppkapellen heta C. Det gäller sång och varieté. Jag är rymdens charmör, med hjälmen på sne. Jorden gör jag entré, kom och se, kom och se.